Nu är det snart paus. Det blir 20 minuters paus. Då får ni jättegärna ta och sträcka på er och gå upp till andra våningen där man kan beställa i baren. Men först så ska jag presentera vår internationella gäststjärna ikväll. Många av dansarna här bakom har fått en riktigt bra uppvärmning idag. Då fick vi nämligen en workshop i egyptisk käppdans, en saidi. Och detta kommer ni få se nu framföras av vår gästlärare. Hon är ifrån Ryssland där hon bor och verkar. Men hon är internationellt känd framförallt för sin egyptiska stil. Hon har vunnit en massa priser på festivaler runt om i världen. Och så bland annat så har hon jobbat i Japan också och undervisat där. En stor applåd för vår stjärna ikväll, Margarita